Uppgift 11.42. Figuren visar två identiska rektanglar. Det betyder identiska, nästan lika. Eller kongruenta till och med kanske, kan man säga. Skrivlikheten A är lika med A1 plus A2 med algebraiska uttryck som motsvarar respektive arean. Ska vi prova så här att läsa först arean på den första. Alltså det är stort A. Och det ska vara så här. Basen A plus 2 multiplicerar med 2 med A. Så. Ni har två termer inom parentes och en term i andra parentes, utanför parentesen. Det är samma sak om det är före parentesen. Ni måste multiplicera den ändå. Så får ni så här. A upphöjt till 2 plus 2A. Sen när ni är klara med den så löser ni A sub 1, alltså den där större rektangeln då i den andra figuren. Som ni ser att det här är basen är A, höjden är A, alltså en kvadrat. Så A upphöjt till 2. Och A2 är lika med. Basen är 2. Multiplicerar med höjden är A. Så har vi 2A. Så ser ni att A är lika med A1 plus A2. Det vill säga A upphöjt till 2. A1 plus 2A. A2 då. A sub 2. Så ser ni att hur ni än gör, alltså dela upp figurerna eller inte, så hamnar ni i samma area. Räknas, hur man räknar deras area är lika så länge de är identiska.